Jag vet inte, jag har inte varit här. Joakim heter jag. Jag har inte lyssnat riktigt på alla de företag som har varit föredragna här idag. Men jag kan börja med att säga att vi vill inte att ni ska... Vi är inte ute efter någon nyemission, för vi behöver inga pengar. Utan jag är bara här för att förklara vår affärsidé. Och ju mer frågor jag får efteråt, ju sämre har jag förklarat. Nej då, så illa är det inte. Det är så här att... För... Fem år sedan så skulle vi starta ett bolag som höll på med fastigheter. Och som ni många vet, nu kommer inte jag av vilket glas jag tog så jag tar ett nytt. Vilket var det? Det? Tack. Är du säker? <laughs> Och då är det ju ofta så här att ska man komma in i fastighetsbranschen så behöver man antingen ha otroligt mycket pengar eller ha ärvt fyra huset av farfar. Eller också vara en idog entreprenör som inte gör annat än att arbeta. Det finns också väldigt vanligt att man går in i kluster. Man går in kanske fem, sex olika personer som har tjänat pengar i andra branscher och säger att tillsammans ska vi köpa fastigheter. Vi startar ett investmentbolag. Och det gör man ofta för att man egentligen kanske inte har kunskap om fastigheter i sig. Man tar rygg på någon som har kunskapen, men man inv investerar i den. Och då gjorde vi likadant, självklart, som alla andra. Vi gick ihop några stycken. Vi investerade pengar i ett fastighetsbolag, som vi då var ett holdingbolag som vi då döpte till Fastator. Ehm. Och det här gick ju ganska bra. Det är inte så här att jag eh, jag har gjort det här förr, startat fastighetsbolag som har gått bra. och Även då flertalet som är med i det här bolaget har också startat fastighetsbolag som har gått bra. Efter, vi satsade 31 miljoner i Fastator. Efter tre och ett halvt år delade vi ut 55. och idag är bolaget värt drygt en halv miljard. När man har tjänat sådär, tycker jag att nu börjar det bli stort och så, så tänker man, vad gör vi nu då? Ska vi sälja våra innehav? Ett av våra innehav är offentliga hus. Som är, äh, låter så tråkigt som det är. Vi investerar i offentliga fastigheter, hjälper kommuner att växa. Med deras infrastruktur. För att det är ju så att våra kära aktieägare i vårt lilla gäng, någon är 76 år. Jag är 48, jag har inte lika bråttom att få tillbaka mina pengar. Man är man 76 så har man bråttom i vissa fall. Och så, vidare. så sa vi så vidare. men istället för att vi ska sälja de här fina innehaven som vi har. Vi har utvecklingsfastigheter i Nacka som vi deläger med Genova som ett fastighetsutvecklingsbolag. Vi har offentliga hus som vi äger 50 procent av tillsammans med en engelsk fond. Ska vi verkligen sälja ut alla de här innehaven? Och då kom vi på idén att Nej, det finns inget investmentbolag på börsen som sysslar med fastigheter. Fastighetsbolag, det finns det en uppsjö av. Men det finns inget bolag som snabbt kan sälja och behålla tillgångar. Det finns heller inget fastighetsbolag eller investmentbolag som helt plötsligt säger att vi tror faktiskt inte riktigt att fastighetsbranschen har så mycket att ge nu. Så att vi väljer nog bara att ligga kvar med en kassa och vänta på att något ska hända. Och det är Fastator. Så att fast dator har... Jag kommer lägga såna här broschyrer någonstans så att de, de som ni inte tar med er, de slängs. Jag tänkte ta flyget hem ikväll. Eller också ligger de kvar till någon annan intressent som kommer in. Men i vilket fall som helst så är det som så att vår idé är att hitta marknader, hitta segment. Förr i tiden, och då säger jag förr i tiden, då var det tio år sedan, så var ett fastighet ett fastighetsbolag. Nu har man börjat specialisera sig. De håller på med bostäder och de håller på med logistik och så blablabla. Bla bla. Alla har sin specialist. Och det är för att det behövs mycket mer kunskap för fastighetsinvesteringar än det var förr. Har du väldigt mycket pengar, då behöver du ingen kunskap alls. För du bara köper köpa den dyraste kåken i stan och vänta i 30 år så är den värd massa mer än vad den köpte den för. Men vill man investera i fastigheter på en snabbare utveckling så måste man vara aktiv och se hur svängarna går. När vi startade Offentliga Hus så omsatte Samhällsfastigheter, som man nu kallar det för... När vi startade Offentliga Hus så hette det Offentliga Fastigheter. Men det är ingen som vill marknadsföra oss. Och då bytte man namn på det till Samhällsfastigheter. Då såldes det Samhällsfastigheter i Sverige för 2 miljarder per år. Förra året såldes det för 15 miljarder. I år skulle jag, inte, jag skulle inte bli förvånad om, om det omsätter 25 miljarder. Det gör att marknaden för just det här bolaget är oerhört intressant och vi kommer att se till att det växer som ett av våra innehavsbolag. Och när vi tycker att det har vuxit klart så kommer vi göra någonting av det. Men jag kan ju inte säga när eller hur men det är ungefär så arbetar vi arbetar. Det finns också så att man tittar inom fastighetssektorn så det finns inget bolag på den svenska börsen som är ett rent fastighetsförvaltningsbolag. I alla andra länder som har en aktiv fastighetsmarknad så finns det fastighetsrelaterade förvaltningsbolag. När man gör, om man gör en börsintroduktion i London till exempel då börsintroducerar man fastigheterna, det vill säga värdetillväxten, och sen så börsintroducerar man förvaltningsbolaget, det vill säga hur duktiga är vi på att förvalta? I Sverige så klumpar vi allting. Vi har ett förvaltningsbolag idag som förvaltar ungefär en och en halv miljon kvadratmeter runt om i Sverige. Vilket gör att vi i all typ av fastigheter, det är från daghem till stora industribyggnader. Vi har tentaklarna ute på marknaden och vi känner vad som kommer att hända. Eh, när vi skulle tillsätta styrelsen i det här bolaget så tänker man alltid så här. Det, det, det här är en, det är en ganska klassisk sak som man kan få. Ett, nu ska vi starta ett fastighetsbolag. Vad behöver vi? Ja, men jag vet inte, min farfar? Han är ju arkitekt. Det är bra. Det är ju nära fastigheter. Eller du min, Vi behöver en lantmätare. Det är skitbra. Men... Eh, och det är säkert jättebra. Men när det gäller att vara ett fastighetsinvestmentbolag då måste man ju tackla ute på marknader som är så långt ifrån fastigheter som man bara kan. För det är där det händer. Vi kan inte idag säga till exempel så här att ja, det är jättebra att investera i datahallar. Det är ju Det vet vi. Alla ni har ni sett alla dessa datahallar. Men vad händer om 48 timmar när någon har kommit på att allt det här som man lagrar i jättestora hallar som alstrar jättemycket värme som värmer upp en hel norrlängd stad. När allt det som lagras där får plats i ett äpple utan att behöva kylas. Vad gör vi då med alla datahallar? Det är ingenting man tänker på när man sitter som fastighetsägare eller fastighetsförvaltare. Utan då måste man ha öron och öron någon annanstans. På en annan marknad. Eh, likadant med var, var någonstans... Vad kommer hända med e-handeln? Vad kommer den påverka fastighetsmarknaden? Kommer jag få lika mycket betalt för en fastighet på Avenyn som jag får för en fastighet nära Ica Maxi? Vad kommer hända där? Hur kommer jag att ändra mitt sätt att handla? Vilka delar utav städer kommer växa mest? Den kunskapen, eller den informationen, får man bara om man har en annan form av ledning än vad som är fastighetsrelaterat. Vi har idag att titta på investeringar som vi tror, man, kan alltid, man, man vet ju aldrig, men vi tror kommer vara en del av framtiden. Vi har också fastighetsinvesteringar som vi känner att det här, nej det finns nog inte mer att ge här. Så vi har till både investeringar vi tittar på och avyttringar som vi tittar på. Varför ska man då investera i fasta dator? Vi kan ta ett exempel varför, varför vi är bra. Vi kan vara bra för vem... Vi säger så här, vi har, vi har ett företag i... Vi kan ta ett, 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 ett exempel som är, är på riktigt, som inte är ett påhitt. Ett företag i Ängelholm som heter Portvakten. Det drivs av en familj i, tre, i tredje generation. Och ni vet att när släkten blir större så blir de fler. Och ju fler de blir, ju olika blir personligheterna. Och det man vet, det är att hälften vill ha pengar och hälften vill jobba vidare med familjens företag. Det är väldigt enkelt att göra det vissa former av familjeföretag. Men det är väldigt svårt i fastigheter, för det är så otroligt kapitalkrävande. Och det är kapitalkrävande ganska tidigt att du bygger upp ett fastighetsbestånd som kanske är värt en halv miljard. Men det innebär ju att du kanske har 300 miljoner i banklån. Men ska du köpa halva bolaget så ska du hosta upp 100 miljoner till resten av din släkt för att du själv vill driva bolaget vidare. I 95 procent av fallen så säljs dessa bolag och styckas. För att alla vill ha pengarna, eller merparten vill ha pengarna. Det vi gjorde med portvakten var att istället för att stycka det här fina bolaget med traditionen och entreprenören som kan orten. Jag kan inte köpa en fastighet i Ängelholm och tro att jag kan förvalta den väl. Men jag kan göra det tillsammans med någon som har koll på sin egen marknad. Och då köpte vi ut släkten och blev delägare med entreprenören. Och Entreprenören driver idag bolaget vidare. Och Vi kapitaliserar bolaget för ytterligare förvärv och låter det växa. Det här gör då att vi kommer åt en marknad som är väldigt, väldigt långt ifrån den marknaden där ni som aktieägare ska köpa in er i fastighetsbranschen, det vill säga i ett bolag som egentligen inte gör någonting annat än det väntar på tillväxt i den totala fastighetsmarknaden och, den total, och, och, och årets avkastning. Ehm. Jag... Om vi tar, tar med den här, det här är en del av vår års årsredovisning. Jag tycker det är så tråkigt med siffror så att jag, jag kallar den främre delen för ord. Och där står egentligen företagspresentationen. Eh. I det här så kan man ju alltid, som jag var inne på, man kan alltid spekulera. Vad kommer att hända? Vad kommer att ske? Det vi, enda, det vi alla vet, det är att det någon gång kommer gå åt helvete. Det vet vi. Va? Det, men frågan är ju bara när. Och vi, lever, vi jobbar hela tiden av att vi tar, li, vi tar det säkra för det osäkra. Känner vi att, nej men bostadsrättsutvecklingen i Stockholm den är väldigt dyr nu. Man betalar 100 000 per kvadratmeter. Det är väldigt mycket mer än de 8 000 per kvadratmeter som gällde när jag började bygga hus i Stockholm. Ja, men vi tar nog hem det, det känns så. Sen kanske de blir värda 200 000 per kvadratmeter om tio år. Fine. men det spelar ingen roll. De kan lika gärna vara värda 50. Vi försöker safea hela tiden. Och vi vill ha en kassa. För att rätt som det är så dyker upp en bra affär. Och då vill vi vara där. Men som sagt, jag är inte här idag för att ni ska vara med i någon nyemission. För att det behöver vi inte göra. Utan jag är bara här för att förklara lite grann vår affärsidé som vi känner är unik på fastighetsmarknaden. Vi har tyvärr ingen konkurrent eller komplement som kan hjälpa oss att dra den här affärsidén. Förhoppningsvis kommer det någon som tidigare talade så att man blir lite smickrad när någon har kopierat ens idé. Så att vi, vi ser fram emot nästa bolag med samma affärsidé. Det var vad jag hade. Tack. Välkommen att slå den ner. Tack. vad vill du ha mig? Svart? Där vill jag ha dig. Du har en egen personlig touch jämfört med många andra vd. Du är öppen och funderar. Det är inte sådär strikt som många andra kör. Nej, jag har alltså, Jag har alltid fått höra hela att jag måste anpassa mig och vara strikt. Men jag har gett upp det. Det har okay. inte funkat. Nej. <skratt> <skratt> är det det som gör att du har blivit tydligt framgångsrik? Ja, jag tror det. Och sen är det, det är väl det som gör att man får mycket stryk också. Men, ja. men har du fått det? Ja, det får man väl alltid. Det är väl lite Men du har ju lyckats väl. Ja, ja, men då får man ju alltid något. Ja. Nej, men visst är det så att man... Att, jag tycker överhuvudtaget så är det så här. Om man ska göra affärer så ska det vara roligt. Och är det mm. inte roligt så ska man inte göra affärer. Eh, och lite därför det här bolaget. Som jag säger, att det finns ju oerhört mycket duktiga entreprenörer i Sverige mm. men de vet inte hur man pratar med en bank. Det, och det kan man väl säga med alla entreprenörer. Det finns inte många böcker du kan läsa om framgångsrika entreprenörer som älskar banker. Det är gemensamma de har, det är nog första stycket som står där, hur mycket de ogillar banker som aldrig har förstått dem. Och då Uh, och lite Därför var också den här affärsidén att kunna hjälpa entreprenörer mm. i Sverige. Att Jag förstår ju deras språk, men jag förstår faktiskt också bankens språk. Så Jag kan hjälpa dem att översätta. De här fina pengarna från Stureplan kan i dina händer bli lätta att använda för tillväxt. Är detta en ny affärsidé för Fast Nej, det är så vi jobbar. Det är så till exempel är Portvakten som jag tog ett mm. exempel. Det tog är en ty typisk superentreprenör. Som, han börjar nog kallsvettas när tåget kommer in på perrongen i Stockholm. Då vill han nå hem igen. han Men våra pengar i hans händer får våra pengar att växa. Du, vad är det för framförallt annorlunda tänkande du har som har skapat den här framgången? Bortsett från kontakten med bankerna? Nu. Nej, Det vet jag inte riktigt. Om du kontakt med bankerna. Men dels är det så här att man måste... Det ofta tänker så här att ja, vad är det som kommer? Vad är det som kommer att ske? Men man kan faktiskt påverka otroligt mycket själv. Eh, och om jag har en idé om att du ska käka kokosnötter till frukost. Mm. Ett, jag kom på det här exemplet. Nu ska jag klarar mig över det här. Så är det ju inte som så, då måste jag ju börja visa dig hur gott det är med kokosnötter till frukost. Jag kan inte sitta hemma och bara hoppas på det. Det är innehållet du tänker på nu? Ja, precis. Ja, precis. <laughs> Sen när jag har lärt dig att äta kokosnötter till frukost efter idogt arbete mm. så kommer då alla säga, fan vilken tur det hade. Du fan visst du att han skulle käka kokosnötter till frukost? Så att man kan påverka så otroligt mycket själv. Ja. Och man kan påverka segment i branscher bara genom att kommunicera dem. Och få ett mervärde i det. Eh, när vi startade det där offentliga hus så var det ingen som höll på med den här typen av fastigheter. Och det här är ju då, alltså, jag kan säga första gången jag försökte starta offentliga hus, det var 2001. Det här var före hemfosatiden? Ja, det var ju så länge sedan så att du vet bankerna, det här går ju inte. Mm. Vi har försökt förklara att, alltså, man får fe alltså, en, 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 en läkarcentral mm. i Skövde är ju lika viktig som en läkarcentral i Stockholm, för mm. de är ju sjuka där också. Nej, men det verkar inte, nej det tror jag inte. Men eh, och Hittar man såna segment och står på perrongen in, alltså och kliver på det första tåget, mm. det är då du tjänar de stora pengarna. Och det här, alltså, sen är det ju så här också att man kan ju också stå på perrongen och vänta ganska länge. Så det gäller att stå där och vara ganska varmt klädd till tåget kommer. Eh, men förmågan, den är väl den som jag har lyckats med, så där, att jag inte behöver stå så där jättelänge och vänta. Utan det har till och med ibland varit ganska soliga dagar innan tåget har kommit. Så du tänker lite annorlunda och när det gäller det här fallet, offentliga fastigheter, då sa du ungefär så här, kommunerna, de var lite besvärligt ekonomiskt. De måste nog sälja av en del för att få pengar för att bygga nya fastigheter mm. och betala allt möjligt annat de ska mm. betala. Och då tänkte du, då är jag där och en av dem som köper. Och så skriver vi avtal att vi får de hy, 20 år framåt så betalar de hyra som hygligt hyggligt stigande varje år. Ja, Det behöver inte vara hyggligt stigande. Utan den, det kan ju räcka med att... Alltså, om, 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 jag, om, jag, om jag köper en skola utav dig mm. och så frågar jag ju dig då, självklart, vad du ska det göra med pengarna... Mm. Nej, men Vi ska bygga en skola till. okej, Ja okay, Då förstår jag att om du bygger en skola till, då är orten i tillväxt. Eller, du hjälper orten mm. till tillväxt. Vilket innebär att då blir den skolan som jag köpte av dig, det blir ju mer värd. För det finns ju två skolor. Och sen kanske det kommer en tredje och en fjärde. Och så köper du den där nya skolan som byggs också. Ja, precis. Det är ännu en, en. Och då kan han bygga två. Och jag... Så du var först i landet egentligen med att bara köpa kommunfastigheter. Ja. Och har du gjort hyggliga pengar på. Nej, det vet vi ju inte än. Vi är ju inte sålt. Men jag hoppas det. <laughs> Men det känns bra. Men vi ska, det segmentet ska växa och framförallt så måste man... Eh, alltså det, finns ju, det finns ju närmare 300 kommuner i Sverige. Eh, vissa kommuner är väldigt aktiva men alla har oerhörda tillgångar. Ja. Alltså de infrastrukturella tillgångarna i Sverige är enorma. Mm. Eh, och det vi tittar på nu det är ju mer... Man säger att, i, att det finns ju... En fotbollsarena i utkanten av Norrköping idag kanske inte är värd mer än betongen som fotbollsarenan byggdes av. Men om 30 år då är det en plats för bostäder. Mm. Vi kan tänka så som fastighetsinvesterare men en kommun kan inte tänka så, för då växer inte deras kommun. Varför är det så intressant att investera i offentliga fastigheter? Vad är det, som... det är en stabil, ja. tråkig tillväxt. Det är, det. Ja, det är som pengar på banken. Ja. Men, men växer det mer än räntan då? Ja, det är klart. Annars håller man ju inte på. Nej. Ja. <laughs> ja, det är bra. Ja. Men du, förutom offentliga fastigheter, vad lägger du pengar på? det? Du förvaltar, så ja, vi, för, vi har ett förvaltningsbolag som förvaltar fastigheter åt andra fastighetsägare. Är det den nya det är det du tillämpar också? Mm, nej, utan det är mer så där att jag ser att i, i fastighetsförvaltande segmentet mm. så finns det då att om jag förvaltar, Vi förvaltar en en och halv miljon kvadratmeter. Det är en hygglig utan, ja, det är en, det är större än FabG. Ja, det är det, fast ja. vi äger ju inte det vi förvaltar. Rätt använda kan de verka stora. Man måste visa att du är stor. Ja, ja, i branschen. Precis. Men då kan det vara så här... att... Uh, okay, vi förvaltar så här många kvadratmeter. Mm. Så motsvarar då ungefär 3 000 hyresgäster. Mm. Alla hyresgäster har ju en försäkring. Alla mm. hyresgäster har en inbrottsförsäkring. Uh, om jag tänker så här, okej, okay, istället för att alla de här hyresgästerna, de har sina försäkringar och allting och sina alarm och allt vad det är, så ser jag till att porten i den här fastigheten som ligger på Avenyn, för att vi är här, den blir så säker och den kommer att ha ett sånt säkerhetssystem för att komma in efter stängningstid. Så att mina lokalhyresgäster skulle egentligen kunna ha en lägre försäkring. Så då ringer jag till mina hyresgäster och säger, du så här är det. om jag får förhandla för dig, så kommer jag att halvera din försäkringskostnad. Då kommer jag att få en trogen hyresgäst. För att om han ska byta förvaltare, eller flytta någonstans, så finns det en massa kostnader som jag har varit med och reducerat. Och det kan vara allt från el till försäkringar. Det finns mängder med saker som du kan hjälpa hyresgäster att få lägre kostnader. Och där har förvaltningen inte ens börjat. De har inte förstått att jag menar, om jag går och handlar upp el. Mm. Och vad har, du, vad har jag? Jag har tre skrivare och en dator. Det är liksom inget att förhandla om va? Men om jag gör det tillsammans med alla andra så kommer jag få ett bättre villkor. Mm. Och där är förvaltningen bara i sin... Alltså, det har inte ens börjat. Så jag ser en jättestor tillväxt i förvaltningsbolag. Du ligger mycket före med andra ord. Nej, men om jag säger det här nu så alltså, ja. kommer någon annan att göra det så kan jag bara kopiera Men det. du vågar säga det ändå och, och berätta? <laughs> Man alla fall, det var hemlig med sina idéer för att då, då händer de ju aldrig. I ja, det... och med att du sprider ut idéerna nu så får ju folk ja, chans det... att köpa aktier innan de stiger. Ja, du menar så? Ja, ja. det är alltid. Men det är ju stängt nu. Ja. Nej. <laughs> <laughs> ja. Du är nog fler sådana här härliga idéer du har. Ja, det vet jag inte riktigt om jag kan komma Alltså som De ryms inom in fast dator nu? Ja, ja alltså, du menar så? Ja, ja, jag nej, jag bara skojar. Nej, det är klart att det finns det. det finns, men jag kan inte riktigt prata om dem, för att jag håller är i sin linda. Men det är ett, ett en oerhört mm. intressant segment. som ofta, Det är ju så här att när, när någonting går väldigt bra, som fastighetsmarknaden mm. har gjort, mm. då glömmer man ju vissa saker. Då. Man springer så alltså bråttom för att tjäna så mycket pengar så att vissa fastigheter är inte intressanta. Och det finns segment där som vi tittar på som är jätteintressanta. Som också har väldigt mycket med att göra hur jag tror folk kommer leva och bo. Och framförallt konsumera i framtiden. Joakim, det är alltså så här att den som köper in sig i fast dator, han får vara med om det här underbara. Ja, det är tanken. Det är tanken, ja. ja. Du, Varmt tack för att du kom. Ja, tack. Vad härlig stund vi hade här. Ja, tack. Tack, för idag. tack Tack, tack, tack.